I B-uppgiften så ska jag ange två stycken koordinater på linjen samt beräkna k-värdet. Ja, det finns ganska många punkter här att välja mellan, så att jag kan ju börja med den här punkten, Origo. För den här B-uppgiften, den linjen går genom Origo. Origo har koordinaten 0, 0. Både x-värdet och y-värdet är 0. Sedan ser jag här så har jag också att linjen går genom ett sånt här koordinatkryss. Och här då är x-värdet 3 och y-värdet är 2. Jag har också den där punkten där, 6, 4, som jag kan använda mig av. 6, 4, så. Så vi kan skriva här längre ner, svar, två punkter. Är, och så tar vi de två första jag tog där då, 0, 0 och 3, 2. Sådär. K-värdet är, och så skriver vi k lika med. Och så ska vi beräkna det. Och k-värdet är detsamma som förändring i y. Förändring i y genom förändring i x. Och då tittar jag på hur stor förändringen är mellan de där två punkterna. Förändringen i y-led är ju från y-värdet 0 till y-värdet 2. Så förändringen i y-led är 2. Förändringen i x-led är från 0 till 3, alltså 3. Så k-värdet är alltså 2 tredjedelar. Det här kan jag inte förenkla så mycket mer, utan jag får skriva det som ett rationellt tal. K-värdet är 2 tredjedelar. Så där. Skulle jag skriva 0,67 så skulle jag faktiskt göra en avrundning. Så lutningen för den här röda linjen är inte 0,67. Och 0,67 det är alltså 2 genom 3 då. Om jag avrundar det till 2 decimalers noggrannhet. Så tänk på det. Om det är ett rationellt tal ni får i svar här när ni räknar k-värdet, så avrunda det inte om inte det har en ändlig decimalutveckling, utan ser ut så här så fortsätter det här i all oändlighet, och då blir det faktiskt inte rätt k-värde om man skriver decimaltalet, utan det blir snyggast att skriva det som ett rationellt tal då.